Vel, velkomna til en serie som jag redan har påbörjat, som kommer vara en konstig serie som kommer fortsätta på en liten video. Det kommer många videos som heter en liten video. För att de ska heta en liten video. För att jag vill att de ska heta en liten video. Idag ska jag bara gå runt och titta lite på samvete och finnas på jul. Nej, men idag ska vi räkna algoritmer. Jag heter Marit Svensson. Inte för att jag känner Marit Svensson. Nej, jag heter inte Marit Svensson. Jag heter Rasmus Elmohav. Så. Seriöst, vad ska vi göra? Jag har inget att göra. Jag har inget att göra. Och jag har ingenting att göra. Jag vill utspela fotboll. Det finns ingenting att göra när man spelar fotboll. Jag vill spela fotboll. Nu vill jag spela pappa, jag vill spela fotboll. Vi får se om vi gör så här. Vi klipper upp till om lite. Hej, det är Marit här igen. Idag ska vi lära oss minus i algoritmer. Nu ska vi gå. Och så ska jag fixa så vi kan baka en liten algoritmkaka. Så vi ses. Den här serien kommer heta Marit bloggar. För att kunna lära sig algoritmer måste man ha tavlor på människor. Typ såna här tavlor som jag inte ser nu i mina glasögon. Men ni ser för att ni har hjärna och ni har ögon. Och de ögonen ska ni använda. Men det kan inte lilla Marit. Jag känner inget med Marit överhuvudtaget, ja. Nu är det lite ljud här. Nu är vi i ett mörker. Nu har jag ljudet. Kunna lära sig algoritmen som man har med flingor. Och sen går man till sitt lärarrum. Och så går man själv på barnen att de ska lära sig algoritmer. Och så visar man en filmare. Respektera lärare. Det här är en bra serie. Vi fortsätter med algoritmer. Vi får se. Nu ska vi tänka här. 2 - 2. Då ska vi ta ett papper. Denna serien med Marit bloggar. Inte för att man bara ska vara vaken och förstå allting. Utan, oj. Gud vad det låter. Jag kan inte bara. En fortgräsen. Ja, det är inte bara en fortgräsen. Så här skriver man. Från Filip till Jessica. Kan inte läsa. Ni ser knappt heller. Jag heter Marit. Jag kan inte se någonting. Även om jag har mina fina glasögon. Vi tippar ner mina glasögon lite. Nu ska vi lära oss. Det här var allt för Marit bloggar i dagens video. Hoppas det blir bra för er. Hej då!